I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Varje gång jag säger de orden så påminns jag om att enligt kristen tro så uppenbarar Gud sig som treenig, som Fadern och Sonen och den helige Ande. Och Gud kallas den heliga treenigheten eller trefaldigheten. På söndag är det heliga trefaldighetsdag och då firar vi och dröjer inför detta att Gud uppenbarat sig som treenig. I helgens gudstjänster handlar det om detta. På lördag är det friluftsgudstjänst vid Österby gård i samband med bygdens dag. Och Josef Edebol leder den gudstjänsten och Ludvig Dahlström spelar fiol. Vid söndagens ordinarie mässor så predikar jag och i högmässan så sjunger församlingskören. Ytterligare en mässa firas på söndag klockan 13 då det är konfirmation för onsdagsgruppen. Dessa ungdomar som döpts i Faderns och Sonens och den helige Andes namn, deras dop kommer att bekräftas, eller som man också säger, konfirmeras. Såväl konfirmander som andra har säkert någon gång tänkt och sagt att talet om att Gud är treenig, det kan låta lite komplicerat. När jag själv var konfirmand för 37 år sedan så fick jag lära mig att Gud har uppenbarat sig som treenig, inte för att plåga våra hjärnor utan för att trösta våra hjärtan. Och denna beskrivning stämmer ju faktiskt väl med vad Jesus säger, de ord som vi får höra i evangeliet på söndag. Jag tackar dig, Fader, för att du har dolt detta för de lärda och kloka och uppenbarat det för dem som är som barn. Och jag tänker att det är rik tröst i detta för oss att Gud är treenig. För det första, att i Gud så finns kärlek och gemenskap. Och det är den kärleken och gemenskapen som fått Gud att vilja skapa världen och människorna. För det andra, detta att Gud är treenig belyser också det här att vi människor är skapade till Guds avbild. Om det i Gud finns kärlek och gemenskap så är det också vår uppgift att leva i gemenskap med andra. Och för det tredje, att det finns kärlek och gemenskap i Gud betyder också att Gud vill dra oss in i sitt eget liv. En av de vackraste bilderna av treenigheten som jag har fått mig beskriven, det är att Guds armar, Sonen och den helige Ande, är utsträckta i världen för att välkomna alla människor, dra oss in i Guds famn nära hans hjärta. Treenigheten är inte en komplicerande faktor, utan det handlar om att Gud är kärlek. Och att Gud i kärlek vill förena oss med sig. Jag önskar dig som lyssnar en fin heliga trefaldighetsdag. Och så vill jag be om välsignelse från dig, välsignelse från den treenige guden. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.